Hej allihopa, nu ska jag spela Friv här på friv.com. Friv kan man hitta gratis på internet. Och jag tyckte att det här såg roligt ut så jag spelar nu. Och jag heter Edwin Salander, så om man ska söka när jag spelar Minecraft, då är det bara att söka på Edwin Salander Minecraft. Så jag tycker vi kör. Och kolla nu. Nu börjar det här. Jag ska trycka på play. Play. Okej, play. Så, nu börjar det. Jag har typ sagt. Vad som händer? Yes! Jag tryck på rest knapp. Så. Bla bla bla. Jag vet hur man kör. Level 1. Så! Yay! Nu går jag in på level 1. Yay! Level 1. Level 1 är jätteenkel. Men nu ska vi köra det här. Men gå in på spelet någon gång. Gud. Så. Nu går vi. Inte världens skönaste ljud, men OK. Alltså, du vägrar, okej, du vägrar. Så! Här är kista. Ta alla grejer. Så! Tog ammo. Gud vad mycket ammo jag har nu. Men spring då! Så. Så. Okej. Kom igen. Samla ihop er. Yes! Båda dog. Eller. Jebbo! Jag dödade han. Jag hoppar över allt. Jag ska ta pengen. Så. Vad snyggt av mig. Hoppa på allting. Och nej, inte den. Bort. Så, där ja. Nu klarar vi det. Nu ta den här kistan, ta allting. Så, nu har vi en hylla. Mer skott. Nice. Ner, jag ska ner. Ser ut som. Bör. Oj, jag ska reda ut lite här. Kom igen, skjut! Yes! Kom igen nu, vi klarar det här. Men alltså, gå! Jaha. Sådär. Så.
Så nu är det bara att åka upp. Jag ska bara ta lite grejer. Alltså inte. Jag ska bara. Ja, ni kan ju se vad jag ska göra. Just det, ni kan ju se. Kan den här gubben gå eller? Ni kan ju se vad jag ska göra. Ni som har spelat det. Men sluta hoppa. Men sluta hoppa, gubbe. Så. Jag har inte råd vid shotgun och ändå trycka på den. Och den. Så! Nu har vi skott och armor. Kolla! Jag har armor! Kolla! Där jag rör mig i musen. Där har jag armor. Här är mitt liv. Här är det sånt. Men nu... kan jag ta det där skottet? Så. Nu går vi tillbaka. Så. Nej. Så vi. Boom. Herre, zombie. Smaka på den. Och den. Aj! Det är ju svinot ju. Sluta med det där. Det ska du asmycket av min armor. Kolla. Så, men... Gå då, gubbe. Nej. Bam! Men... Alltså, gå! Han kan inte ens gå! Hoppa. Han är ju helt dum i huvudet. Alltså, den här ungen är ju... Jag är så förbannat arg på den här. Och jag är arg. Men vänd dig om. Va? Där är kistan. Vad är det? Hoppa. Alltså den här... Kubbjäken. Han är inte så smart kan man ju då säga. Men nu ska vi sluta den här videon. Hej då.